Nej, men alltså, det är helt sjukt att få vara med om att se sin mamma briljera så här mycket. Det är inte ofta ens barnen som följer med på föräldrars jobb. Och sen att se sin förälder få så mycket applåder. Och alltså, nej, men jag fick faktiskt tårar flera gånger och liksom gåshud. Och euforiska känslor i hela kroppen. Bara för att jag var så här, det där är min jävla morsa. Nej, jag är så stolt. Och hon var ju så fin. Alltså så vacker, så söt, så rolig. Cutie. Ja, det var nästan overkligt. Det var fantastiskt bra. Och alltså, som hon har övat hemma och tränat och allting och suttit i rummet och fokuserat och så sjungit texter och jag har förhört henne lite grann och sådär. Så att jag gåshud. Jag tycker det var helt fantastiskt. Jag är så otroligt stolt och jag tror jag älskar henne ännu mer nu. Nej, men jättebra eller? Så avslappnad. Döskön. Alltså, verkligen. Sen, hon tycker bara hon ska känna att hon äger scenen mer, för det gör hon. Men det var första gången, alltså snälla rara. Nej, hon var det här, jag är så otroligt, otroligt stolt. Nej, hon är femstjärnig. Jag tycker det är fantastiskt. Tror du att du kommer göra något besök på Allsångscenen under sommaren? Nej, men det vågar jag inte. Det vågar jag inte. Alltså, snälla rara, jag har ju redan fick ett helt nummer här. Så jag tror att det är bäst att jag hoppar. Det. Ja, visst.